Kära vänner, välkommen till Hjälbys. Sven här. Detta är en vlogg så jag bara tänkte prata lite om min resa här ute på nätet med matlagning och allt annat jag lägger upp. Men jag vill först börja med att hälsa alla gamla nya tittare hjärtligt välkommen på min kanal. Sven heter jag och idag har jag tänkt att prata om min resa här på YouTube. Jag hoppas att den går lite längre än så här. Mycket har jag lärt mig genom åren. Ljudet är otroligt viktigt att det är bra. Det är nästan bättre att ljudet är bättre än vad bilden är bra. Men jag försöker då få en kombo där någonstans och få både ljud och bild, allting perfekt, ljus och så. Jag har investerat lite grejer och så, men pengarna räcker ju inte alltid till det, så man får ju ta när man har råd. Jag filmar just nu med en Sony Alpha 6100. Och den är jag väldigt glad för. Den har jag haft nu ett år. Och den kommer inte svika mig på ett bra tag. Den hänger med minst 1-2 år till innan det är dags att uppgradera. Det är en kostnadsfråga också. Jag har ju provat att filma då i 50p. Så det blir lite mer reality-verklighet. Men jag tycker ändå... I cinema mode 25p är mycket mer trivsamt att titta på. Dels att inte den käkar så otroligt mycket minneskort i filmandet. Man får bra mycket mer antal minuter och timmar per 128 GB. Och så går det snabbare att redigera och lägga upp på nätet. Så inställningen just nu är en 50-del sekund, alltså dubbel hastighet per frame alltså. Så det är 25 frames per sekund då, så det blir då dubbel hastighet. Det blir 50-del sekund. Och så då bländar just nu är då f4,0. Så det blir lite underexponerat då, men det är bara minus 0,4 och ISO 200. Och det här är ett Sony-objektiv jag använder mig utav som är då lite zoom på. Ett 18-200mm objektiv. Och ljudet, ja det är ju då Rodes wireless system. Den ser ut lite typ så här. Så är då en kabel omvandlar här. Kontakt så går det upp då så har mygga sittan så är det trådlöst fram till kameran så behöver man inte oroa sig att sladden är för kort. Det funkar jättebra. Och sen redigerar jag mina klipp i Final Cut Pro. Jag är ju Mac-ägare, stolt sådan. Tycker det är mycket trevligare än en PC. Jag har tröttnat på PC helt och hållet. För mycket virus och skit. Det är jättekul att så pass många följer mig ute på YouTube. Jag har passerat 5500. Det är kul att så många vill se min matresa eller min resa överhuvudtaget. Allt jag gör och lägger upp. Och varför filmar jag då och lägger upp massa material på nätet? Ja, det är mest att jag vill själv se. Kunna titta tillbaka lite hur jag utvecklas. Vissa klipp har blivit sämre än andra. Och vissa klipp har kamerainställningarna blivit bra mycket sämre än vad de egentligen skulle ha varit. Alltså. Men jag försöker, jag lär mig hela tiden för varje dag. Jag är en glad amatör. Självlärd. Det är ingen som har lärt mig hur detta funkar. Matlagningen har jag själv lärt mig från grunden. Jag har inte gått några utbildningar. Jag fick aldrig hjälpa till. Eller jag hjälpte aldrig till där hemma i köket. När mamma såg och laga mat. Det beror på att man aldrig var hemma. Man var ute och rände. Uppvuxen då i förorten. Ja, och sen hade man då annat än bara hemma att göra. Det var inte kul tyckte man. Men nu på äldre dag har man då förstått att det är dags att lära sig att laga mat. Någon måste göra det hemma och så föll lotten på min axel och jag tycker det är jättekul att kunna se vad man kan utvecklas i matlagningen
Siri blir jätteglad för det hon äter. Hon tycker det är gott. Hon säger att det är gott. Och jag litar på henne helt och hållet där. Jag slutar ju arbeta tidigare på dagarna än vad hon gör. Så det är självklart att jag lagar mat då. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal och stöttar mig. Det betyder så oerhört mycket. Jag är evigt tacksam för det. Alla ni som vill göra det där ute. Och jag hoppas på att det är ännu fler som vill det. Jag hoppas jag kan nå åtminstone 6000 innan året är slut. Får ni ha det. Tja!